Alltså hur kan vi lugna det här? Det här är ju motsatsen till din häst. Du bestämmer hur fort du vill rida lätt. Du säger att jag vill bara rida lätt så här sakta. Exakt. Så du hindrar rätt. Så ditt bäcken bestämmer takten. Och blir det lugnast med naveln mot höger öra? Eller naveln mot vänster öra? Så att du ändrar dig, för hon kan bara springa om hon får vara fast i en balans. Så hur måste du ändra? Är det att stå två, sitta två? Böja vänster, höger. Där gör du något bra. Det var bra. Så är det lite utåt, men jag rätt. Bra, där gör du rätt. Bra. Bra ridet. Okej, lite, jag måste vara lite framåt. Ja. Rätt. Ja, bra. Vi kan bära oss också. Snygg. Kan väldigt fint bäcken har du nu. Den rörelsen du gör med bäckenet är fantastisk för att lugna henne. Ja. Annika. Proffsnivå. Ja. Nej, du sitter jättefint. Du sitter effektivt. Men det är tyvärr inte så det ska se ut enligt svensk dressyr. Men det är bra för hästen. Byt varv jätteförsiktigt. Du,